gjort någonting och jag blir tisad, han säger inte ett ord och sen sätter han på mig munkavel. Jag sätter jag olagligt vapen. Det spelar ingen roll för dig. Du får inte bara tisa utan att säga någonting. Du måste ändå engagea. Klart du får. Så ni kan gå ut och tisa varje person ni vill? Är det så? Nej, det får ni inte. Nej, så du menar att vi ska skrika? Du, ja, vi kommer tejsa dig nu, sen nej, se upp med händerna bara. Nej, och behövs sen, inte. Behövs inte, nej då behöver vi engagea då. Nej, polisen var... Nej, varför vi behöver det? Och, polisen gillar att RP, så när jag frågar varför han tejsade mig, då sätter han en munkavel på mig. Jävla polis alltså. Varför skulle han få bara tejsa sådär? Jag gnäller sådär? Inte, jag säger bara... För att han hade olagligt vapen. Det spelar ingen roll för det. Det gör det väl visst det. Nej, det gör det inte. Olagligt vapen, det är väl själv vad det heter. Alltså, så du får bara gå och tejsa rebellen hur du vill då? Jag får tejsa hur mycket jag vill. Louie, kan du låta dem två?